Ja, vad ska vi säga? Välkomna till ett helt nytt avsnitt på kanalen. Idag spelar vi Eurotruck. Det kom inte upp något avsnitt igår, men det kom inte upp något avsnitt igår. Vi ska ha kört Rocket League. Mina grejer strulade så det blev inte av. Och idag har det varit likadant och jag har inte kunnat laddat upp något nu under förmiddagen. Ni ser det här nu på kvällen, här är rätt sent. Men vi ska helt enkelt köra Eurotruck istället och ja, det finns nog inte så mycket mer att säga om det, men här kommer ett avsnitt vi ska köra i alla fall. Jag sitter redo med ratten här så att vi hoppar helt enkelt in i, ni ser säkert vad, Eurotruck kommer vi köra helt enkelt. Så vi hoppar in i spelet nu. Så är vi inne i spelet. Då ska vi se vad vi ska hitta på att göra nu då. Jo, just det. Jag tänkte att vi skulle köra. Nu är det mörkt i spelet tror jag. Nej, det var det inte. Jag kollade upp i taket. Ja. Vi ska göra om vårt släp och testa att köra från Schenker. Last därifrån. Nu ska vi bara se vad vi ska köra någonstans. Vi måste fixa om vårt släp och det kommer ju kosta lite pengar. Nu vet jag inte om jag har kameran. Där har jag kameran. I alla fall. Nu ska vi se, jag måste göra om vårt släp lite snabbt. Vi gör först och främst lastbilen. Vi ska göra den vit. Typ den här färgen. 5200. Skitsamma, vi får betala det. Och så ska vi byta släpbil till denna. 1500. Bekräfta. Nu har vi ändå en bra bil tycker jag här. Nu har jag skruvat upp ljudet lite också. Så nu hörs nog spelljudet också. Det funkade inte där för en stund, tror jag. Ska se vår lastbil ser ut. Ja, det här är ganska snyggt ändå. Ni hör tutan till och med. Den funkar ju hur bra som helst. Här ska vi rakt fram. Nu ska vi åka och hämta vårt släp. Så vi ska kunna lasta där förhoppningsvis. Lasta i vårt släp. Vi ska vänster också. Här ligger Schenker. Jag har moddat in det. Så nu tänker jag att vi ska lasta vårt släp också. Externa marknaden. Rotterdam Felixstowe. Ligger i England. Great Britain. Vi kör på den. Visa nuvarande jobb. Hade jag ett jobb igång? Överge, jag orkar inte det där. Har vi vårt nya vi ska hämta nu, eller? Den är där, ja. Påbörja leverans. Stötdämpare ska vi köra. Nu vet jag inte var vi hämtar släpet någonstans. Det måste vara på andra sidan här väl. Upp. Vi ska väl backa
vecka in här. Det är inte min största. Största skicklighet. Vi tar en kort paus så är vi strax tillbaka igen så har jag fått det här på plats. Så där som, då är vi på plats igen och det är dags att köra till Storbritannien. Vi ska köra ännu en gång vänstertrafik. Det ska bli kul nu när jag har börjat köra högertrafik här igen. Sen i slutet tänkte jag faktiskt att vi skulle anställa en till i vårt företag också, förhoppningsvis tänkte jag göra faktiskt. Så vi går ännu mera plus. Det låter som en jävligt bra idé tycker i alla fall jag. Om du hör så har jag en katt som går och ylar här utanför. Jag vet inte om hon hörs. Ska vi bort i hamnen här? Oj, hör jag, körde jag lite för fort här. Vad är det? Oj, det är bara 50. Jag trodde det var 60. Vi la i 65 någonting. Nu åker vi förbi flygplatsen som ligger här framme. Kanske vi ser ett flygplan landa eller något. Eller lyfte. Flygplatsen ligger precis här. Tror jag. Eller är det längre fram? Nej, jag vet inte var det ligger. Nej, det måste vara här någonstans. Eller är det längre fram? Jag är inte helt säker. Nej, det kan det inte vara. Nej, det var där borta. Här har vi i alla fall hamnen här framme. Vi ska så mycket som dit då. 8 timmar tar. Den går väl väldigt fort också tror jag. Rätt mörkt här nu. 10 mil till att köra. Ja, 10 mil. Åh, jag är dum i huvudet. Vet ni vad jag kom på nu? Vi kör inte högertrafik. Aj, aj, aj. Hur ska jag ta mig över här nu då? Ja, jag vet. Jag kan inte köra den här riktningen. Men jag kan inte köra över på någon annan sida heller. Jävlar. Hur har jag tänkt mig nu? Vi får försöka köra över här. Vilken jävla tavla jag gjorde precis. Vilken tavla jag gjorde.
Nu håller vi rätt. Nu missade vi lite pengar här, men... Aj, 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 aj. Vilken tavla? Vilken tavla alltså? Uh-oh, nu är jag på fel sida och kör. Satan. Här har de... Eller vad är det som blinkar här framme? Jaha, de håller på att göra något med vägen, eller? Eller? Jaha, de gör så här. De har gjort tvåfiligt. Ah, ja, då fattar jag. Men så här två enfiligt, eller? Jag har fan ingen aning alltså. Vi ska i alla fall svänga av här. Det är det jag ser. Tror jag. Eller är det att vi ska... Och vi ska hålla vänster, va? Eller nej. Vi ska nog... Nej, vi ska hålla höger. Vi ska hålla höger. Det är så jävla konstigt att köra mot fel håll liksom. Ja, hur fick jag skada på släpet då? Det var ju en bra fråga jag ställer mig. Nio minuter kvar tills vi är framme vid vårt slutstation. Slutdestination. Jag måste försöka sätta in något ljus i den här lastbilen så det blir lite ljusare. Man ser ju knappt vad vi gör nu. Här ska vi hålla till vänster. Uppe någon tankmack eller något av något slag. Vi har en liten bit kvar. Här ska vi väl åtminstone hålla vänster tror jag. Ja, det ska vi nog. Vi ska ju inte mot Birmingham. Det ska vi inte. Nu håller vi vänster här då. Jag hatar såna här när man åker runt snurrar. Usch. Jag gillar inte såna lägen alltså. Jag gör såna tavlor jämt. En eller två gånger har jag gjort det i en i vad heter det, videoklipp. För ena gången laddade jag upp det tror jag i en video. Sen hade jag gjort den i en livestream en gång innan. Jag tror det är avsnitt, kan det vara fyra, fem? Någonting sånt där i alla fall. Där gick det åt helvete. Rent ut sagt. Såna gillar jag inte alltså. Nu kör jag jävligt fort här. Jag kör... Nu kör jag...
Nu är vi vid vår slutdestination åtminstone. Fortkörningsböter var ju inte så vidare bra kanske. Hur ni kör här, det vet jag inte, men nu kör jag. Tack för att ni krockar i mig och ger mig skada. Tack så jävla mycket. Om det är något jag inte vill göra på riktigt, det är fan att köra vänstertrafik alltså. Det skulle jag aldrig klara. Glöm det. Och lastbil är något jag aldrig skulle klara att köra på riktigt alltså. Kan fan inte ens köra det på en simulator liksom. Är det här vi ska ha vänster eller? Ser ut som så va? Ska vi försöka backa in eller? Vi får testa, vad ska vi in någonstans? Vi ska in här borta. Här finns det ändå lite plats att göra misstag. Här kanske jag inte gör något jättestort misstag då. Nu ska jag göra en dum sak här. Jag vill liksom inte göra någon stor jävla tavla nu och förstöra allt jag gjort. Jag fick ju släpet på en bra position i alla fall. Så. Här går fattigt. Jag kan inte köra lastbil. Där har vi den parkerad på något sätt i alla fall. Stänger av motorn. Hur mycket vinner vi då? Hallå? Utmärkt. Nästa nivå 7, det kommer vi in i. Jag kommer gå upp till nivå 7 nu när jag ska köra hem till Amsterdam igen, eller till Nederländerna kan vi säga, och Holland. Ja, jag tänker, men 38 000 in på kontot, det var faktiskt jävligt bra. 37 976. Ja, det var det. Det var en sen video idag på lördagen här. Hoppas ni tyckte om avsnittet i alla fall. Ni får ju i så fall gärna gilla, prenumerera och
så ses vi imorgon. Då blir det faktiskt Rocket League. Imorgon söndag. Kanske blir en bonusvideo också. Ett GTA-avsnitt. Vem vet. Vi får se. Rocket League imorgon 9:30. Hoppas vi ses igen då. Tack för att ni har tittat och hej då. Just det, får jag inte glömma att säga heller. Gör inte som jag. Pratar om att nu ska vi köra vänstertrafik i Storbritannien. Jag kommer in i spelet. In i spelet efter att vi har åkt ur båten. Jag tror att vi ska köra högertrafik. Gör inte så för det slutar inte bra. Vi ses imorgon. Hej!